känner Han avgör sitt för god steglängd, lätt på trav. Får 8 för typen och 7 för leverans av vård, 7 på ben, 8 för typ och 7 på trav. Det är 37 poäng, det är klass 2 och G och hederspris ifrån hästkonservering. Tack så mycket. Så har vi katalog nummer 15, Kaxas Kaxina. Efter Albert Nextan och Väntans Cross med 115. En stor kortlinjerad och kompakt med ett vackert huvud, kort hals, kort kors, djup bål. Från sidan välbenen, tåligt fram. Håller vägvinnaren sitt, markudden trav. Så är 7 för typen, 7 för leveransamål, 7 på ben, 8 på sitt och 7 på trav. Det är 36 poäng, plats 2 och helspris på Datans Sparbank. Så har vi en Hillstar-katalogen, 15 A, hon heter Gillian Samanda efter Koppel Ulrik och Rickborg-kartong. Det är 102,14. En rasstyrvis bra modell på en rasstyrvis bra bok, öppen bord, bra kort. Fick hon en britt? Hästar fram och vinklar sina hasar. Väldigt kort och spänd i sin skrift och inte bedömningsbar i trav. Hon är inte speciellt road att vara här idag. Det är väldigt svårt och det är ju så här. Det är väl så emellanåt. Så hon har fått 8 för typen, 8 för alltså vård, 7 på ben, 6 på sitt och icke bedömningsbar i trav. Jag vill gå till skolan. Tack så mycket.